Halthet hos hester er den største bekymringen vi har. Det er definitivt den problematikken hesten kommer mest til, oftest til klinikken. Og det rytterne kanskje kjenner som det største problemet ved å ha sin hest, det er at de ofte blir halte og får bevegelseshemninger. Og det ser vi også som et resultat i forsikringsutbetalinger. Det er største andelen av hva forsikringsselskapene får av saker. Og det er også dessverre de største andelene av hvorfor vi må avlive hestene våre. Ja, bakbenshälta är väldigt svårt att upptäcka och det beror dels på att när djuret rör sig, vi utvärderar ju hälta i trav när hästen springer. Vi är duktiga på att förstå sammanhang i bilder eller kontexter i bilder. Men när någonting rör sig fort så har vi svårt att uppfatta den rörelsen med exakthet. Det man själv kan göra, det är just det vi ska träna på tillsammans idag. Det är att lära sig hur man ska utvärdera hästen, vilken region av hästen man tittar på, vilket rörelsemönster man tittar efter. Och sen är en svår sak att förstå vad det normala rörelsemönstret ser ut som. Så att man förstår variationen mellan olika hästtyper och mellan olika hästindivider. Det viktiga för att kunna göra en bra visuell bedömning, det är att hästen springer rakt och i ett jämnt tempo. Och att den springer på ett jämnt underlag. Halthet hos bakben hos hester är ett komplicerat område. Det är komplicerat både för veterinären och för tränaren och för ryttaren. Och det är nog också för att hästen har 4 ben att stå på. Så den kan göra väldigt mycket olika strategier för att få hantera ett smärtefokus. Och vi vet att en frambenshalthet, den är ofta lättare att förstå för att hästen kan liksom reglera mycket av frambenshaltheten med hodet. Men bakbena är mycket mer komplexa. Detta är en del av ett mycket större forskningsprojekt och nu ska vi göra en praktisk session där vi ska börja se på hästar beväga sig och pröva ge en förklaringsmodell för hur hästar utöver olika halthetsmönster. Hur ska man gå tillväga när man analyserar bakbenshälta på en häst? Vi börjar med att titta på vilket segment som är viktigast att titta på, alltså vilken kroppsdel ska vi fokusera på. Och man kan spontant tro att det är benen man ska titta på. Men det bästa är att fixera blicken upp till på hästen och analysera med ögonen hur bäckenet på hästen rör sig. Och bäckenet är en väldigt stor skelettdel på hästen här, som ju delvis täcks av väldigt stor muskulatur här, glutealmuskulaturen. Så vi börjar med att reda ut var de olika skelettdelarna på bäckenet finns och hur bäckenet ser ut. Här kan man säga att höften på hästen finns. Och på den här utstickande skelettdelen är det bra att kunna fokusera sin blick. För att hjälpa till med det sätter vi på en markör här idag. Man kan också titta mitt upp till på bäckenet, precis där bäckenet går emot korsbenet. Leta efter den absolut högsta punkten på bäckenet. För att göra det lite enklare för oss så har vi idag tagit med oss ett bäcken, just en skelettdel. Så vi riktigt kan visualisera hur det ser ut. Så här ser vi höftknölarna som vi har satt markörer på där. De är här på vardera sida. Och så fäster vi också blicken mitt på bäckenet, där bäckenet ansluter till korsbenet. Så när vi där snackar om ett stelt segment som bäckenet är, man kan aldrig analysera bäckenet som en halvdel. För bäckenet hänger ihop, så den ena rörelsen eller bevegelsen som sker på den ena sidan av bäckenet vill samtidigt alltid ske på den andra sidan av bäckenet. Så vi måste alltid se på detta som en kloss. Och när man kan då börja analysera vad slags bevegelser är det som befinner sig på en slik segment, så snackar vi om 6 frihetsgrader. Så bäckenet kan få lov att bevega sig vertikalt, upp och ned. Det kan också få lov att bevega sig sidvägs. Och det kan få lov att bevega sig fram bak. Men så för att göra det hela mycket mer komplext så kan det också få lov att rotera. Så det kan få rotera som det här som vi ska diskutera mycket i förhåll till stegcyklusen och det att lägga vikt på benet. Det kan också få lov att rotera runt den vertikala axeln så när benet föres fram och tillbaka så vill det rotera runt den axeln. Och sist men inte minst så kan den också rotera fram och bak. Heldigvis så trenger vi inte att kunna ha kontroll på alla dessa 6 frihetsgraderna. Det allra viktigaste att ha kontroll på är den vertikala förflyttningen och den långsgående rotationen, så när bäckenet roterar över från höger till vänster sida.
Så när hästen travar kommer den vertikala förflyttningen av bäckenet ske så här. Hästen lägger vikt på sitt vänstra ben och sjunker ner. Och skjuter upp från sitt vänstra ben och kommer högt upp med bäckenet igen. Och så lägger vikt på sitt högra ben, kommer ner djupt ner och skjuter upp från sitt högra ben och kommer uppåt igen. Och den här vertikala förflyttningen säger väldigt mycket om de krafter som benet både tar emot gentemot marken och genererar mot marken. Så nedsjunkningen av bäckenet visar hur mycket last benet tar, alltså hur mycket belastning benet tar vertikalt. Och uppskjutet av bäckenet vertikalt visar hur mycket kraft benet genererar. Den andra rörelsekomponenten som är viktig att lära sig att se för att utvärdera bakbenshälta, det är rotationen av bäckenet. Och den här gör det hela ännu lite mer komplicerat. Vi börjar med att titta på belastningsfasen och frånskjutsfasen igen. Där ju du tar emot belastning på benet och sjunker ner. Och i frånskjutsfasen så skjuter du upp dig. Här kommer också svingfasen av benet där benet pendlar framåt för att nå marken i en ny belastningsfas. Där du ska sjunka ner och ta last på benet. Rotationen är komplicerad, den som man ser bakifrån. Och det vår forskning visar är också att den är ganska individbaserad. Vi ska titta på flera hästar idag och de kommer ha olika grad, alltså olika storlek, rörelseomfång på den här rotationen. De kommer också ha olika storlek på sin vertikala rörelse. Då tittar vi på vad som händer med den vertikala rörelsen av bäckenet när hästen blir halt. Vi tänker oss att hästen lägger vikt på sitt vänstra ben och det är friskt. Vi sjunker djupt ner på det benet. Och så genererar det vänstra benet mycket kraft och skjuter upp hästen högt. Det högra benet däremot är halt. Och här vill du inte lägga så mycket vikt och sjunker inte ner så lågt. Och du genererar inte heller så mycket kraft mot marken, vilket gör att du inte skjuter upp det lika högt heller. Så hvis vi tar for oss igjen at det er det høyre benet som er det smertefulle benet, og hesten først lander på sitt venstre sterke, tøffe ben, så vil den lande, og den vil tørre å slippe den motsgående hoften. Den vil pendle godt igjennom og tørre å legge vekt på dette benet. Når den da skyver mot underlaget, så vil også den motsgående hoften komme høyt opp. Og samtidig så er den nå veldig engstelig for å legge vekt på dette benet, så den hoften blir høy. Men når han nå begynner å synke på sitt høyre ben, så tør han nesten ikke synke det helt tatt. Og vil da heller ikke skape noe større rotasjon. Og da blir det heller ingen kraft mot underlaget, så det er nesten ingen rotasjon som skyver den motgående hoften opp igjen på den venstre siden. Og for å gjøre det mønstret her enda et hakk mer komplisert, så er det sånn at når hesten har sitt ben i luften, så vil den jo sveve i luften og også føre den samsidige hoften framover. Så hvis det er det høyre benet som letter, så vil den føre hoften sin framover. Så samtidig med at hesten har denne rotasjonen her, så vil den også ha denne rotasjonen her. Og her ser vi veldig ulike identifikasjon på hestene, på hvor mye de velger å legge inn denne rotasjonen kontra denne rotasjonen. Det er derfor det er veldig, veldig viktig at dere lærer dere å se deres egen hest. Tørre å analysere de ukentlig for å se hva er det som er mitt hests naturlige mønster, for så å lære seg å se avvikene i denne vertikale forflytningen, i denne rotasjonen, og til aller sist, men ikke minst, også denne rotasjonen. Nu ska vi titta på en 6-årig varmblodsridhäst, en hopphäst. Och den är ohalt. Den har ett normalt rörelsemönster och ett väldigt fint rörelsemönster. När vi tittar på den så ser vi att den har en stor vertikal rörelse. Det är väldigt lätt att se det här med att den belastar ena benet, skjuter upp rakt uppifrån det och belastar andra benet och skjuter upp. Och det gör den lika mycket på vänster och på höger bak. Det finns alltid en viss variation mellan steg på hästar.
Och när man letar efter hälta så letar man just efter en repeterbar asymmetri mellan olika steg. Så när vi ska diskutera rotation på den här första hästen här, så vill vi huvudsakligen säga att detta är en normal grad av en rotation sene bakifrån. Så den i sätter relation till hur vi beskrev den med bäcken i sted, så är den egentligen en väldigt klassisk god beskrivning på hur den roterar, tör att slippa ned sitt motgående hofte på det benet den har i backen, tör att skiva ifrån och gör det motsatte relativt symmetriskt på den andra sidan. Så när vi ser på häst nummer 2, så är detta här en väldigt elastisk, flott spranghäst eller hopphäst. Och den är ju lite komplicerad att analysera bevegelsen på, för att den är liksom leken i bevegelsen, den dansar lite till höger och dansar lite till vänster, som också gör analysen ännu mer komplex. Så det är alltid viktigt att pröva att få hästen till att löpa så rätt som överhuvudet möjligt. Men detta här är också sett i relation till den första hästen vi såg på, en relativt symmetrisk häst. Den gör akkurat som den första, tör att lägga vikten gott ned i benet sitt, slippa den motgående hoften, skyva gott ifrån, komma upp och gör det samma på den motgående ben. Det den här hästen gör däremot är att han visar en stor variation i sitt rörelsemönster. Och det beror egentligen på att han är väldigt lekfull i sin rörelse och har väldigt mycket möjlighet att röra sig. Han har också en stor grad av rotation av sitt bäckene som också är symmetrisk mellan höger och vänster ben. Så det här är en elastisk häst med stor vertikal rörelse, stor rotationsrörelse av bäckenet som är ohalt. Nu ska vi se på en 7-årig ponny som har ett lite mindre vertikalt rörelsemönster. Om vi följer bäckenets rörelse på den här ponnyn så ser vi att det så springer den med en högre stegfrekvens. Den vertikala rörelsen av bäckenet går snabbare upp och ner. Och det är väldigt svårt för ögat att uppfatta detaljer i rörelsen. Vi kan däremot se ganska tydligt att den här har ett mindre rotationsrörelsemönster utav bäckenet än de större hästarna som har ett större rörelsemönster och ofta en större rotation. Så det bevegelsesmönstret består huvudsakligen kun av en vertikal förflyttning. Men på grund av att stegfrekvensen är så pass rask så blir också förflyttningen mindre. Så detta är lite klassiskt vad man ofta ser på mindre hästar. Att de har en kjappere stegfrekvens, mindre bevegelsesmönster som huvudsakligen består av den vertikala förflyttningen. Så nu är vi i halthetsutredningsgången på SLU. Detta är en häst som visar en moderat grad av halthet på sitt vänstra bakben. Så den är ganska klassisk sett i relation till hur vi beskrev halthet tidigare. Så när man ser på den här och speciellt i lavgradig hastighet så är det enklare att både analysera den vertikala förflyttningen på den samt rotationen på den. Och då ser man att när hästen landar på sitt vänstra bakben så tör den inte synka så mycket ned mot underlag och skapa någon särlig kraft. Så den går inte så långt ned och den går heller inte däremot så högt upp igen efterpå. Det vill säga att samtidigt som den då har vikten på sitt vänstra bakben så tör den heller inte att rotera så mycket längs den långsgående axeln sett på rotation sett bakifrån. Men när den kommer på sitt högra bakben så synker den gott ned mot underlaget och tör att rotera sin vänstra hofte eller sitt vänstra bakben. Då ska vi titta på en 5 år gammal varmblodsridhäst. Och när den här hästen rör sig så kommer ni se att rörelsemönstret inte är helt symmetriskt. Hon sjunker ner lite sämre på sitt högra bakben när hon ska ta belastning på det än vad hon gör på sitt vänstra bakben. Så hon kommer gå lite mindre djupt på sitt högra och djupare ner på sitt vänstra. Den vertikala rörelseskillnaden är liten på den här hästen, men den finns där. Men det vi ser tydligare är att den högra höften kommer att göra en större rörelse vertikalt just i frampenningsfasen. Och då kommer vi ihåg att det är det halta bakbenet. Så hon har en liten hälta på höger bakben, den här hästen, som vi ser framför allt tycker jag genom en asymmetrisk rotationsrörelse utav bäckenet. Hon sjunker inte heller ner riktigt lika mycket på sitt högra bakben och skjuter inte från lika effektivt med det. Så en häst med en lindrig höger bakbenshälta. Då har vi tittat på några hästar där vi har fått gemensamt studera det normala rörelsemönstret och också rörelsemönstret vid hälta på hästar. Det är komplicerat. Försök att dela upp rörelsen när du tittar i den vertikala rörelsen och i rotationen. Så kommer det bli lättare med träning. Och det är också lov att filma och skruva ned hastigheten
För det är mycket lättare för ögat att fånga upp de olika rörelserna eller bevegelserna om tempo är lite lägre. Det viktigaste är att törra och börja se och törra och börja analysera olika typer av hästar och bevegelsesmönster. Lycka till! Lycka till!